Programmet presenteras av Work System. Det är lördag dagen innan match mot IFK efter uppehållet. Vad för sig går? Det är en klassisk jatsumatch. Grymt spännande, jag tror faktiskt jag vinner. Ja, vilket motstånd har du egentligen? Ja, det är ju undermåligt, men det är så det är bra. Men brasan ändå tänder, är det en rutin? Ja, filten är med och brasan är tänd, mysstämning. Ja, men underbart, vi har haft ett uppehåll sen 3 juni. Vad har Tommy Thelin gjort? Jag har varit på semester en vecka i Grekland och bara tagit det lugnt, var hemma med familjen. Det har sett ut som att det har varit några tuffa tennismatcher också under semestern. Ja, eller tuffa. Det var tuffa matcher. Men jag gick segrande nu, så det kändes skönt. Såklart. Du väntar IFK Göteborg på söndag. Vad har ni fokuserat på kring det laget? Först och främst, det är som sagt det är lördag idag och vi har mest koncentrerat på vårt eget spel. Utveckla det så gott vi kan. Yes! Söka straffa dem med deras svagheter, så jag hoppas vi kan göra på ett bra sätt. Hur är formen själv, tycker du? Den är okej. Som sagt, det har varit skönt med uppehållaren och vi har tränat rätt på bra här nu i 2 veckor. Så att, jag hoppas den är bra. Den gamla kroppen håller fortfarande. Ja, jag tror det. Du, vi önskar lycka till på söndag. Tack så mycket.